istället. Färska sallad. Vad kom igen då? Nu ska jag. Nu ska jag. Nu, nej. Ja, men det blir fett. Så det är lite smart. Och det var jag bara sjuk idag. Gick ju mer som chokladplatta. Tvek inte. En liten chokladplatta. Och i löpet av kort tid. Det här är 2 månader när hon är störst. Så blir det också. Nej, det blir inte så. Och sen har hon närvarande. Och sen har hon närvarande. Nu har jag bestämt mig. Nu har jag bestämt mig. Ja.